Anna och Frida, jag heter Tora Mandelman och jag har gjort illustrationerna till boken Självhushållning på Djupadal. Det är en handbok och samtidigt en betraktelse över hur alla faktiskt skulle kunna klara av att göra saker på egen hand, små som stora. Boken är ett familjeprojekt. Vi har alla varit delaktiga på ett eller annat sätt och arbetat tillsammans genom hela processen från idéer till färdiga sidor. Eftersom jag växt upp på Djupadal har jag utgått mycket från mina känslor och minnen från vår gård när jag har ritat. Hur arbetar ni? Var får ni era idéer från? Var hämtar ni inspiration till era berättelser och bilder? Det är nämligen så här jag skulle vilja vara. Som och ha så här liksom med djur och...